Om dels den rödgröna, moderna drömmen om att solidaritet, rättvisa, jämlikhet, jämställdhet, antirasism, antidiskriminering, alla människors lika värde. Att det är det som fortfarande är moderna drivkrafter som kan hålla samman ett samhälle. Det är inte som vi hör nu den borgerliga högerregeringen säga, att det här är begrepp som de dels lägger in någonting helt eget betydelse av, men framförallt säger till oss, det här var kanske bra att ha förr, men det funkar inte längre. Det är upp till oss nu att verkligen visa att det spelar roll, det gör skillnad, och att de här värderingarna som gör att vi är socialdemokrater, som gör att vi tog ställning för att gå in och kämpa för, att det finns någonting som handlar om anständighet när man bygger ett samhälle. Och inte minst när man ska möta en hård kris. För det är då det avgörs på vilka mänskliga principer som man vill bygga politiken. Det är det som verkligen står på spel. Ni vet också vad som har hänt. Att det verkligen är ett, ja, jag ryggar inte för ordet, ett sorteringssamhälle som allt mer nu har tagit plats. Ni vet också hur det lät i förra valet. Jobben skulle bli fler. Utanförskapet skulle bli mindre. Ni vet hur det har varit så här långt. Jobben har blivit färre. Utanförskapet har vuxit. Och det enda som verkligen de har lyckats med, det är att klyftorna har ökat för varje dag som går. Ni vet också hur det är och hur tufft det är att vara ett socialdemokratiskt styrd kommun i ett borgerligt Sverige. Jag vet hur mycket ni och många andra kommuner har kämpat och kämpar varje dag med att försöka bjuda motstånd och försöka använda politikens drivkrafter, trots att inte minst försörjningsstödet, socialbidragen, har vuxit i 90% av kommunerna, inte minst här. Och det beror ju inte på finanskrisen. Det beror ju på en enda sak. Det regeringen själva valde att göra bland det första de gjorde. Att förändra, försämra, rasera så stora delar, framförallt av A-kassan. Så att när väl krisen var här så stod Sverige utan det starka skydd. Utan det anständighetens skydd som en stark A-kassa måste vara. Ni bär upp mycket av det motståndet och försöken att ändå använda politikens möjligheter. Men för att lyckas med det fullt ut, då krävs det ju att vi har socialdemokratiskt ledda kommuner, landsting och förstås en socialdemokratiskt ledd regering.